Felix Bäckerman heter jag. Jag är 30 år och jag är tränare, eller huvudtränare, för cykelteknik. Min bakgrund, jag gick själv på Hagströmska när jag var elev för ungefär 10 år sedan. Jag cyklade sedan professionellt i ungefär 8-10 år, har bland annat vunnit VM-guld. Och nu jobbar jag som tränare här på Hagströmska gymnasiet. Jag heter Kine och Haugo. Jag är elev på Hagströmska gymnasiet och min idrott är downhill. Jag tävlar både internationellt och nationellt och försöker att bli proff. För att tillägga, du har ju vunnit downhill-silver i VM. Ja, jag har det. Men målet är guld. Det bästa med skolan tycker jag är att man båda får fokusera på utbildning men också får den träningen man behöver för att utvecklas inom sin idrott. Downhill för mig i alla fall. Ja, men precis. Och det spelar ju ingen roll vilket program man läser heller, utan oavsett vilket program man söker på skolan så kan man kombinera det med sin valda idrott. Och det är väl vi ganska unika om här på skolan. Mm. Vi har flera bra träningsanläggningar här i Falun. Vi har ju bland annat vad vi faktiskt är väldigt kända över. Det är ju vår inomhus BMX-hall som vi lägger basträningen under på vintertid då, i och med att vi har väldigt mycket snö här under vintrarna. Utomhus så har vi Källviken där vi har byggt flera downhillbanor och vi har även egna nycklar till liften så att den kör vi 1-2 gånger i veckan ungefär. Och sen så även här på Lugnet då, där det utvecklas och byggs väldigt mycket i regi av kommunen då, så att vi har mycket att välja på här i Falun. Ja, hur vi tränar då? Det kan ju skilja sig väldigt mycket åt när på året och hur nära tävlingssäsongen vi är. Under vintern då lägger vi grundträningen i bland annat gymmet och BMX-hallen som är grund för cykeltekniken. Sen så ju närmare tävlingssäsongen vi kommer så blir det mer träningslik träning och vi försöker ju träna mycket på att tävla när vi är nära eller i träningssäsong. På vintern då blir det ju som sagt väldigt mycket mängdträning och grundträning och distansträning och sånt som också är väldigt viktigt då. Mm. Stämningen på skolan skulle jag säga i min uppfattning är väldigt bra. Vi har ju i varje klass så går det ju faktiskt idrottselever som jobbar mot samma mål oavsett vilken idrott man har, och det är ju faktiskt att utvecklas inom sin idrott. Mm. Och i och med att man har den gemenskapen och vill utvecklas så tror jag och känner att gemenskapen i skolan blir ju fantastiskt härlig. Man har sina träningstider och ser fram emot att utvecklas på träningstiderna. Det är också fint att vi liksom växlar mellan de vi är med på träningarna men också de vi är med på skolan. Så liksom, du kan se olika elever till olika tider. Mm. Maten på skolan är bra. Vi får lunch på skolan varje dag, måndag till fredag. Och så får vi också de som bor via skolan, de får också matlådor som de kan käka till middag. Så du får lunch och middag varje dag bortsett från, så du får liksom inte någon helgen eller frukost, men får lunch och middag varje skoldag. Ja, men precis. Och visst är det 5 matlådor per vecka ni får extra utöver skolmaten. Mm. Så det hjälper mycket när man kommer hem hungrig efter träningspass. Absolut, så du behöver liksom inte tänka så mycket på det med mat. Det ordnar skolan. Boende funkar ju bra. Vi får ju de som på en måte flyttar hit från andra ställen, jag flyttar hit från Norge. Vi får ju hjälp med att hitta boende via skolan, så de liksom bara ordnar det. Och så bor man tillsammans med, jag bor tillsammans med de som också driver min idrott. Men man kan bo med andra elever som driver med andra idrotter eller de som inte driver med någon idrotter alls. Så man lär sig och blir känd med andra. Och man lär sig att diska och prata om det. Ja, det var det också. Det är kanske det som är det svåraste med boende egentligen. Och hitta en lösning för allt.